Hur känns det att ha förlängt med TFF? Det känns väldigt bra faktiskt. Jag var inte riktigt färdig här. Jag vill fortsätta efter till och gärna vara med i truppen som tar upp TFF igen till elitfotbollen. Hur känns det året som har varit här nu, 2012? Jobbigt, får jag nu säga. Det är ordet. Jobbigt har det varit. Man kände när vi vann där mot Landskrona i slutet på hösten så kände jag att nu detta kommer vi fixa. Och sen så bara, nej. Det var jobbigt år har det varit. Det var ditt första år som A-lagsspelaren. Hur upplevde du året för egen del? Det var blandat. Jag fick spela en del, men sen så kände jag att sen var man borta lite då vi inte hade ett B-lag, så var det liksom det. Då fick man inte spela på länge och sen skulle man in i hetluften igen. Det var, ja. Men det är svårt att tycka att en säsong är godkänd när det gick som det gick. Kan du trots allt säga att du har utvecklats eller lärt dig något jämfört med ett år tillbaka? Det kan jag tycka, absolut. Var med lite mer i hetluften, känna på det, absolut. Hur ser du framåt på säsongen som väntar här nu? Ja, det är ju många nya så att det blir att lära känna varandra. Första veckorna, både utanför och på planen, så sen får vi se. Hoppas det blir bra. Vad tror du då? Vi ska gå upp. Det är målet vi måste ha, det går inte annars. Det finns inget annat faktiskt. Vad har du för mål för egen del? Spela mycket, helt klart. Sen så blir det blir mycket att lära känna varandra tycker jag. Det blir väldigt viktigt. För att man trivs man inte utanför plan så trivs man inte på plan. Och det är där trivs man inte då på sig eller inte. Så det blir viktigt. Har du någon sista ord att säga här inför försäsongen drar igång i januari? Det ska bli jäkligt spännande och roligt att träffa nya grabbar och få detta funka.